e-mail. I Sverige så har vi någonting som heter datalagringsdirektivet. Där man upp till 6 månader sparar allt digitalt. Som ni vet så samarbetar ju Sverige med USA. Med NSA. Jag har ju läst NSA varenda dag nu. Följer man nyheterna på Twitter, överlag på internet, så avslöjas det hela tiden om att vi har ett övervakningssamhälle. Hade det här varit Tredje riket under Nazityskland så hade det här varit en guldgruva. Men idag så bor vi på 2000-talet. Och det är ingen av er bryr sig om att ni övervakar det. Alla era så kallade halverotiska sms till killar och tjejer, e-mail, övervakar. Även om ni inte tror det så är det så det är. Och Anonymous med många på internet jobbar mot ett övervakningssamhälle. Som jag sa från början så tror många att Anonymous bara är en hackig kollektiv. Men det är vi inte. Utan det inbringar ett stort område. Och som jag själv är, jag är huvuraktivist. Jag jobbar för mänskliga rättigheter. Allt ifrån engagerad i allt möjligt idag som kan skapa en bättre och rättvisare värld. Och en bättre och rättvisare värld blir inte av att övervaka människor. 11 september var bara inte, det dog massvis med människor. Men om man pratar om övervakning så är det för din säkerhet. Mot terrorism, det är bara bullshit. Men vi vet att de som verkligen vill göra någonting, de använder sig inte av internet. Och skulle de använda sig av internet så har de grovt krypterat trafiken. Eller som italienska maffian gör, de använder sig av kurier med små lappar eller USB. Det är ju mycket smartare än att springa runt på internet. Så låt er inte tro som luras av det propaganda som regeringarna för i världen att vi måste ha övervakning på grund av ett terroristhotet. Det är bara skitsnack. De är intresserade av vad du gör. Och de senaste 150 åren så har människor kämpat för integritet. Medan idag så har det blivit en handelsvara. Titta på vad det blir rätt där. Men när du chattar på natten så har det varit allting. Alla dina bilder som du lägger ut till barn, din morsa, din farsa, dina polare. Allting övervakas. Och används i ett kommersiellt syfte för att registrera vad du gör, vad du gillar. Och det är helt galet att det blev så här. Och man har ju inte på en natt gjort den här övervakningen, utan man har ju gjort det på 8-10 år har man gjort det successivt. För hade man gjort det på en natt, då hade ju samhället baxnat ur. Man hade ju blivit galen, man gått ut på gatorna och protesterat mot det samhälle vi har. Mot den övervakning vi har. Så allt vad du gör på internet, det är där för evigt. För evigt. Alla dina bilder på ditt barn, din familj, dina datadel. Ja, du vet vad många kan uppge på Facebook till exempel. Datadel, vad du gillar för politik. Vilka dina vänner är, dina föräldrar, dina syskon. Allting finns en jättedatabas. Som säljs via företag, i Google, i Yahoo. Allting är sammankopplat. Det finns en jättebra Firefox som kan använda för att hitta hur informationen säljs via varandra. Var din information kommer. Så sök den appen till Firefox till en trafik. Säljs mellan olika företag. Det går som en pingpong mellan olika servrar. Idag så kan man heller inte surfa normalt. Men jag började på internet för 13 år sedan aktivt.
Då kunde man surfa långt. Det var som en enda lång resa. Rakt ut i cyberrymden. Man kunde komma till de mest mörkaste platserna som finns på internet. The dark side, deep web och så vidare. Men idag, när man kastar boomerang fort ur söken oss, så kommer vi tillbaka med allt vad du har sökt tidigare. Det är helt omöjligt om man inte använder sig av till exempel Tor-nätverket. Men det lyckas ju även NSA släcka använder sig av en säkerhetsår som finns där. Eller fanns. Och spåra anonyma användare som vill ha sin integritet för. Jag har varit aktiv i 3 år. Ja, jag har varit aktiv. Jag har hand om Anonymous Sweden på Facebook. Jag har hand om Twitter. Anonymous Sweden info. Jag har hand om massa saker. Anonymoussweden.se finns det på. Jag har mycket saker om finska aktivister. Det är ganska kul. Men vi har ju fått tappa bort den av sina kamraterna. Anonymous rörelse är ju om internetfrihet, frihet överlag, människors rättigheter i sig själva. Så delar vi ut mat till hemlösa. Det är en del av Anonymous. Det är det bara ibland att till exempel i Egypten där regeringen stänger ner internet. Så samarbetar vi till exempel med Telecomic och hjälper till med att sprida informationen. Ni kommer väl ihåg att det fanns en K56-modemet. Det var ju gammalt tillbaka. Idag är det ju antikt. Men det finns ett nät som man stänger ner ett nät som finns där bakgrunden. Telecomic med flera massvis med olika personer hjälper till att få tillbaka det på ett bra sätt så vi får ut informationen. När regeringar stryper internet så är det ett sätt för att censurera ut dem. Censurera ut folk som protesterar. Och vi vet erfarenhetsmässigt när man stänger ner internet, det är då man begår de grövsta brotten mot mänskligheten. Och det händer över hela världen idag. Folk tänker på att Ericsson, som Ericsson eller Ericsson vi har i Sverige idag. De är fullt involverade och gett access. Det är massvis med servrar i världen. Man ger sig bakdörrar. Så i Sverige säger det här. Då har vi inte involverade i det som händer i världen. Det gör vi. Länder i världen som exporterar mest vapen. Som USA och bakdörrar i de största rotservrarna i världen. Och jag har gjort det möjligt att man har vapen idag. Jag har kamrater som har dött i den här kampen för frihet, för att sprida sanningen om vad som händer runt omkring i världen. Folk som blir kidnappade, mördade, för att de kämpar för frihet. Jag skulle kunna prata hur länge som helst, men tanken är att ni ska tänka i era egna tankar. Då är man ju av en telefon, och det handlar inte om att bli paranoida utan att det är precis vad det handlar om. Så regeringarna och mainstream-media, de fruktar den nya generationen av nyhetsmedier som bloggar till livestream. Jag har kört livestream härifrån idag. Det är sånt som den etablerade media fruktar. Att det har blivit, de har inte längre monopol på nyheterna utan att du kan när som helst skicka bilder, skicka videos, du kan livestreama som jag sa. Och de äger inte längre monopolet på det fria nyhetsflödet.
Och